Vem är som måste fråga? Gula inte om vi torskar. Om folk blir nåt, de blir skottat. Fan med fina kulor poppas. Vem är som måste fråga? Vi vet inte, vi bröderna som sitter i en cell, som kommer som män. När vi dyker upp, de gillar kolla ner. EDK27, varje vecka måste byta lur. Annars tjena dyker upp, och brorsan då det går mot. Hon ville av med byxorna, jag sa gå ner. Var inte jäntat baby, använd huvudet. Jag är råparkerad i central hand. Vad du vill finns att hämta. Jag är råparkerad i central hand. Vad du vill finns att hämta. Ja, ja. Vem är som måste är.